Ja, men god dag och dagens tillbaka med ännu en live commentary på MV3 och tillbaka till MV3 episod 11, jag tror det är. Jag är ganska säker, jag vet aldrig som sagt vilka episoder det är, men jag tror det är episod 11 i alla fall. Tänkte köra lite MP7 då, lite easy mode, specialist, kanske få de här Moebsen, va? Bomba sönder hela laget med mina fisar eller antonbombar, även antonbombar, säger man anton? Nej, antonbomber, sådär. Så det är, som, det är så man säger. I alla fall, vi får se hur det kan gå. Lockdown också, det är inte bästa banan i världen, men den är helt okej nu. Vi kommer nog mosa. Kom igen team, svik mig inte nu. De brukar, alltså, ni vet hur det funkar. En slag sviker den alltid, varenda gång, men förhoppningsvis så gör de inte den här gången. Kom igen! Kom igen! Och nu går inte alla samma väg, för det ser jävla osmart. Några får gå här, och några får gå typ här. Det kommer granat. Oh. Så. Men gå in istället. Woo! Bitch! Ligger på det här stället. Tror inte jag vet om det eller? En del personer tror att man är helt korkad. Oh! Triple kill! Fan, det är mos på en gång här. Alltså det här kommer bli en bra match, känner jag. Okej, okay, jag måste gå runt om alla där borta. Kom igen team, kolla på kartan nu. Tänk på de röda prickarna. Det är bra, han kunde kolla på röda prickar. De här verkar inte kunna det. Har de byggt spån igen? Vad fan? Precis när jag väl kommer fram. Ah, ta min granat. Hitmark såklart. Okej, okay. Kolla bakom dig nu teammate, kolla bakom dig. Folk kan aldrig kolla bakom sig, tänk om man aldrig kommer någon här, han blir talägd. Men hallå, kampar alla där uppe eller då? Åh, oh, där har vi någon. Dog han eller? Han dog. Nice. Fan, vi leder stort, det här är ingen konst. Ja, så här sitter ni uppe och fikar som vanligt. Låt inte mig störa, eller? Sådär, ingen tactical insertion, bitch. Teabag. Måste man också göra, det är väldigt viktigt. Måste alltid teabaga det. När det är tre stycken som kampar måste man verkligen teabaga det. Det är en regel som jag hittar på. Åh, oh, specialist. Let's go. Oh, nej. Ja, det här var ju dumt. Alltså, kolla på den här. Alltså, vem kör med thermal sight? Och så kör en heartbeat sensor med. Alltså, där har vi en riktigt, riktigt sopspelare. Han förtjänar inga presenter eller lördagsgodis för den delen. Kom igen. Hitmarker. Shit. Kom tillbaka hit. Ah, ah. Okej, lugnt. Jag går runt och tar den här. Frågan är. Där är du. Där är du. Kom igen. Okej, vad fan är det? Åh, nej. Varför är ni alltid här? Kom nu, lägg av. Nu kör din tactical med, hur känns det? Nu kommer lätt komma här nu. Ja. Åh! Yes! Alltså det är väldigt enkelt att köra med MP7 måste jag säga. Det är typ... Den är för bra, man mosar ju allt. Jag har en cykel här också. Är det nog luft i däcken då? Ja, verkar som det, fan. Det är nice. Så står cyklar här som har stått här i typ 100 år. De bara, ja, men det är någon som pumpar dem varje månad. Okej. Nej, nej. Jävla sniper, ta min granat. Här, varsågod. Woho. Okej, det är ingen här. Fan är, oh, nej, de kommer här. Oh. Nej, granat. Shit. Men kom igen. Kolla. Vad heter fram min bla bla bla? Vad är det för någonting? Det är smalv, tror jag. Kör med där. Alltså, det är bara noobs i andra lag varje gång. Varför? Varför ska jag alltid möta så här jobbiga personer? Jag hade ju fan haft min Moab om inte de hade kört så jävla fjantigt. Kom igen. Kom här någon. Sådär. Kom igen. Kom igen. Kom igen. Åh, oh, du satt ju fan där. Jag såg inte ens honom. Shit. Men vad fan också? Han tog typ ett mag. Nu har vi Superman igen. Eller fjantmannen snarare. Jag vet inte vad man ska kalla honom för.
Kom igen, Mr. Superman, nu dog du i alla fall. Åh nej! Tack teammate, du räddade mig. Jag bjuder på en kaka sen, jag lovar. Får en stor kaka, kanske en bulle med, ja, om du har tur, eller saft. Det beror på. Okej. Ta den här. Ooh, stack bitch! Så kan det gå! Ja, fan, jag älskar Semtex, men bara stackar folk. Känslan är ju otroligt bra. Okej, det är ingen här. Säg inte att alla kampar här nu. Alltså, de ska alltid byta picknickställe. Åh, oh, shit. Ja, redan slut. 18-5. Helt okej match måste jag säga ändå. Fan, de sög i andra laget totalt. Men det är så. När man möter så här tråkiga spelare som bara kör med sina kampar, snipers och allt möjligt skit. Då blir det ju så här, men... ägde de ganska hårt. Bra lag för engelska skulle med. Det var ju, vi hade typ en som var dålig. Han bounce. Han fick ju 6-6. Så att... äntligen skönt att han har ett bra lag. Och Mosa Campers. Men i alla fall, jag hoppas ni gillar den här videon helt enkelt. Inte lika mycket energi som jag brukar ha. Ganska trött idag. Lite bakfull kan man väl säga. Jag vet inte riktigt. Men ja, jag hoppas ni gillar videon helt enkelt. Så får ni ha det så bra. Så hörs vi i morgon igen. Hej då.